Ja, nu börjar gästerna anlända och ja, det är, drar ihop sig här nu. Det är väldigt snyggt med den här paradvakten som står där i den äldre uniformsmodellen. Med facklor eller vad ska man säga, marschaller. Ja, det är marschaller framför. Mm. Äldst på plats idag är kungens avlägsna släkting men mycket nära vän också, Dagmar von Arbin, som är över 100 år, men pigg som bara, ja, visst. Wow. Och som brukar vara, och så Marianne Bernadotte, prins Sigvard, eller ja, greve Sigvard Bernadotte. Hon har också uppnått en ansenlig ålder och är alltid väldigt elegant, Ebba, eller hur? Väldigt välklädd, så det kan hennes kläder på. Har ju till och med ställts ut på utställning. Ja, men precis, på Millesgården i Stockholm. Mm. Nej, men det är, och klädseln är ju då förmiddagsdräkt eller jackett eller mörk kostym. Så man har liksom utvidgat det lite, vilket är, tycker jag, ganska schysst, inte minst mot herrarna. Mm. För jackett är ju fullständigt hopplöst. Mm. Ja, men det är roligt och snyggt. Nej, men det är inte snyggt. Jo! Så är det bara. Du menar, du gillar inte jackett? Jag tycker inte det är så stiligt på herrar. Jag tycker det är snyggt, faktiskt. Ja, det är väl bra att vi tycker olika, precis som republikanerna, eller hur? Så det är det så att jag tror att vi kommer att se exempel statsministern kommer att ha mörk kostym istället. Men det kan hända att kusin som Patrik Sommerlath som kommer brukar ju ha jackett på sig och så. Mm. Det är alltså kostym, alltså, eller kavajkostym som det heter från början, det är lite grann av en kompromiss i det att den ska egentligen vara mörkt grå och så ska du ha en sidenslips som också är grå och så en matchande grej till det. Men jag är ju på med blått idag. Ja. Marinblått, och du sa att det var okej det jag hade på mig idag med lite väst och så här. Det här är egentligen en gördel. Ja, vad skulle du säga annars? För mörk kostym, det är många som tittar på det där. Vad betyder det? Ja. Jo, men det är där du har den grejen, att den ska egentligen vara så. Men idag, detta är ju en mörk kostym och den är proper och så vidare. Det här funkar väl. Det som Lovisa sa här, som många tycker och som jag vet att du tycker om, Ebba, också, det är ju kläderna. Mm. För folk har verkligen klätt upp sig, eller hur? Även om man inte får klä upp sig för mycket, är det inte så? Nej, men så är det ju också. Det är en lite knepig klädkort på det sättet. Och nu så finns det ju ett väldigt bra facit i och med att det här är ett i raden av kungliga dop de senaste 5 åren. Så jag tror att ganska många av dem som kommer, exempelvis partiledare och representanter för det officiella Sverige, de kan ju liksom, de har väl lite panik här när man ska komma på något att ta på sig, men då kan man ju se hur det har sett ut på tidigare dop. Och för damerna så är det ju egentligen en dräkt av något slag. Som går lite nedanför knäna, ja, ser det ut på som knät eller lite nedanför. Ja, och det är väl också en trend där, att det har varit en trend med den här vadlånga som vi har sett. Om man kommer som jag in i en vit kostym som dam, då är det helt fel. Vad händer då? Kommer folk bara... Ja, men är det får inte komma fel in? Jag tycker det är lite grann... Men, nej, det ska, jag skulle nog säga att det är inte, det är helt okej heller. Nej, man ska respektera det. Men vilka färger ska man ha nu då? Vad är det för, du kan ju det här med trend. Jag är så nyfiken på färg. Vad får man ha för färg nu? Ja, men man får ju för det första ha mycket färg. Och sen är det roligt att det är just ett vinterdop. Vi har sett så mycket syrenfärger och lila och rosa och sådär. Men kan man ta det på vintern också då? Jo, men jag tror vi kommer se lite mer petrol och lite höstlövsfärger och sådär.